Ja, men då så ska vi se. Nämen, nämen. Redan folk inne, det tog 5 minuter. Ja, men då var det dags för bakom skärmen igen. Då. Lite podd sådär. Välkomna, välkomna, avsnitt 2. Cassie sitter här och är bajsnödig och är jättetaggad för våran gäst här. Låt mig vara, du vet varför. Jag vet klart och väl varför. Det... Precis. Ska vi se. Sluta döma mig för fan. Nej, men jag dömer ingen. Herrejävlar. Jag ska inte komma ut med mig. Robin skämmer ut mig. Eller hur? Fy fan. Ska vi se. Ska vi se, ska vi se. Om vi kan se någonting här. Ja, där har vi honom. Spänningen ökar. Nu börjar det bli för mycket här. Nu. Ja, visst vet du, jag håller med dig. Vänta, jag ska bara gå på toa igen. Hur går det med att fylla i? BRB går av på. Jo, det går bra. Jag har 0,5. Sen är jag på att fylla i. Ska vi så? Fan. Jag kan inte göra så mycket åt den. Vi får. Ja, vi kommer bättre snart. Ska vi se. Okej. Kaffet är klart. Så okej. Vi håller underhållningen då. Ja. Nej, jag ska hämta kaffet alldeles strax. Jag ska låta det... Men jag ska bara gå och hämta kaffe. Cassie, du kan väl värma upp lite. För ja. När jag kommer tillbaka så kastar vi innan. Åh, herregud. Ja, nej men... Ja, jo, satt. Nej, men välkomna till avsnitt 2 av Bakom skärmen, en gamers verklighet. Vi har ju taggat till något otroligt för det här avsnittet. Då vi har ju teasat och vi har teasat och vi har teasat. Och vi har teasat över att vi har en hemlig gäst. Vilket jag har varit jätteotroligt taggad på. För att jag har följt den personen. Sen, jag kunde gå typ. Nej, men okej. Oh, mycket. Men ett tag i alla fall. Så att jag har lovat Robin att inte komma ut med, vilket jag obviously redan kommer göra. Men det behöver vi inte prata om. Hallå Alice, läget? Så att, ja. Är nu en viss person som börjar på A ska vara med? Nej, det blir nästa vecka. För det blev ändrade planer. Läget är bra själv. Det är bara fint med oss allihopa, hoppas jag. Ja. Men Cassie, är du redo? Jag är redo för att dra en presentation här, eller? Kör på bara för fan. Vänta lite nu, jag ska bara dubbelkolla här. Vänta lite nu. Ja, kör på. Ja, vi har ju teasat. Och vi har ju teasat då. Äntligen är han här. Mannen som introducerade YouTube för Sverige. Känd för sin frisyr. Det är ingen mindre än legenden Filip Winter. In med honom för fan. Oj. Bra jävling. Filleboy, kan vi höra dig? Är du här? Är du med oss? Hallå. Ja, men då drar vi till presentationen 3 gånger till här nu då. Ja, men typ. Ska vi se, det är nu det blir tekniska problemet. Ja, Ida bara fangirla hjärnet, det är okej. Nej, Robin har sagt åt mig att inte göra det, jag får inte. Nej. Sorry, fan panik. Nej men. Där har vi honom. Åh, så här oproffsigt att börja, men ja, nu funkar micken. Hur är det med dig kompis? Jo men det är bra, är du själv Bobo? Nej men det är bara fint vet du. Ska sätta på kamera också? Ja, om du vill. Men då gör jag det. Hur gör jag det? Ska vi se här om du kommer någon här. Ska vi se. Där har vi honom! Ser man mig? Ja, vi ser dig vet du. Vi ser dig. Och direkt i min chatt så är det någon som skriver. Hallå! I min chatt så är det någon som skriver. Oh my god, lyssnade legit på Hårda pojkar 95 för en vecka sedan. Bara för nostalgin. What? Den minst populära låten av alla.
Ida har någonting här att säga. Ja, vadå? Shit, har inte Filip lugg längre. Vad är detta? Ja, vart är Nej, gud. Den försvann för 3 år sedan ungefär. Du, 2,5 kanske. Tror mig, Cassie har många frågor om din lugg har jag insett. Det har jag inte absolut. Jag kan tänka mig det. Det är en fråga, Robin. Nej, men Filip, hur är det med dig? Har du haft ett bra början på året? Jo, eller ja. en av mina hundar dog i fredags. Men beklagar. Annars, vad sa du? Jag beklagar. Det är inte det lättaste. Jag minns själv när min första hund gick bort. Det är inte kul. Nej, det är lite tråkigt. Men ja, det är sånt som händer. Ja, herregud. Det var en gammal hund också, så han har fått leva. Men det är bara att inse att det är våran tur också en vacker dag. Det är sant. Men berätta lite, för de som inte vet, vem är Filip Winter? Är det någon ens? I min chatt så verkar det inte vara så att ingen vet man. Weird. Ah, ja, men jag har gjort videor på YouTube förr. Eller förr, jag gör det fortfarande då och då. Men jag livestreamar mest. Och så gör jag musik. Ja, vad ska man säga? Jo, för de som inte vet det, men jag tror alla vet det. Men Filip var ju med i Lilla Melodifestivalen 2009, var det va? Det stämmer. Med låten, vad fan var det låten hette? Jag lovar och svär hette låten. Jag lovar och svär, ja. Det var då du hade svart hår och... Exakt, blåa slingor. Ja, det var typ där luggen började ta form på något vis. Sen utvecklades den till något vast jävla men, skit. Du, enligt mig så är det du. Så, du är ju ett av startskotten för svensk YouTube. Ja, vissa säger det. Ja, precis. Och varje gång, förr när jag väl började titta på dig och sådana saker och skulle prata om dig och ingen visste vem du var, så brukar jag alltid säga, men kille med luggen, och då fattar precis alla vem jag menar. Mm. Det var verkligen, jaha, men du är han med den här stora bågen till lugg liksom. Jaha. Men, nu ska vi se här. Cassie, vill du börja med att ställa några frågor? Det är du som verkligen har varit taggad om någon. Ja, jag och Ida typ sagt. Ida går och lossar chatten. Ja, men första frågan då. Varför började du med YouTube och vad var det som fick dig att vilja börja liksom? Oj. Jag tror att jag lade videor för första gången 2008-2009 någon gång. Men jag vet inte. Man tack blev fan, väl lite följa, inspirerad av sådana amerikanska man tittar på. Och så ville man göra något kreativt själv. Och så blev det som det blev. Det är mest som en så här, ja, men en kreativ outlet i brist på annat, I guess. Nu hörde inte jag riktigt. Vad var din fråga, Cassie? Varför han började med YouTube och vad fick honom att vilja börja? Ah. Robin, håll koll för fan. Ja, men vad fan, du fick 2 följare samtidigt där. Jag var inte beredd på det. Men du började med musiken när du var 13, va? Ja, jag började i alla fall rappa 2003. Eller när jag var 13, inte 2013. 2008. Något år innan hade jag väl börjat skriva lite grann. Sådär. När jag var liten skrev jag lite visor, så dumma visor. Men 2013... Nej, varför säger jag 2013? När jag var 13 år... började skriva rap. Och på den vägen är det. Ja, du är en av inspirationerna till varför man själv ville börja rappa dock, vet jag. Det var ju, nej. Det var ju dig jag lyssnade på och så var det liksom Funky Fresh. Du hittar på nu för content. Ja, precis. Min content är tillräcklig så som de håller på att mobba mig på massa skräckspel, tro mig. Du har byggt upp det för dig själv. Hashtag emo-core. Ja, nej, men liksom, jag lyssnar på den verkligen svenska rapparna som skrev gråtexter med liksom Funky Fresh, Big Red, hans lillebror. Massa sådana jävla emo-rappare typ. Sofia,
alla dem, typ. Just det, Sofia, ja. Ja, det, nu är vi verkligen way back när det kommer till svensk tepp-rap-musik, liksom. Det, man kände sig jätte-emo, för man kände att den här tjejen relaterar till mig. Minns du hemsidan Snap Music med Zäta? Nej, det gör jag faktiskt inte. Nej, okej. Okay. Där la typ alla såna svenska underground-rappare som Sofia och sånt upp sina pissiga inspelningar. Men var du som man inte fattar var piss då. Ja, jag la upp lite där också. Okay. Men sen, jag tror att de la ner typ 2011 eller någonting, så det är ganska länge sedan. Ja, men de höll i länge i så fall, eller? Ja, jag vet inte när de började, men de la ner ganska tidigt. Nu är det någon som skriver i min chatt här att vargen är i huset och undrar, vart fan är luggen? Filip, din lugg måste komma tillbaka, du bara inser det. Den är gone. Den kommer aldrig tillbaka. Den är begravd en gång för alla, helt enkelt. Ja. Du kan inte göra någonting för Halloween då? Alltså, nu har jag ju väldigt långt hår istället. Jag har aldrig haft så här långt hår någonsin. Mm. Nu är allt uppbullat i en bulle i här bak och i mössan. Men det är svårt att få till den luggen nu. Den blir svinlång. Så kanske hit ner. Fast nu var det någon annan som skrev Don't bring back the look, helt ärligt. Den hör hemma in the past. Men det, den hör hemma in the past. Vi som fick uppleva det, vi lever på de minnena. Ni får skylla er själva att ni inte tittade på YouTube mer när ni var små, helt enkelt. Ni får skylla er själva. Det är inte vårat fel, liksom. Eller Philips fel. Han hade det några år. Philip. Dark. Är det någon som skriver också? Ja, jag vet inte fan, alltså. Han började följa mig här precis, jag vet inte fan. Det är en från min Discord-server, ser jag nu. Nej, jag la ut. Ja, men fan vad kul. Lite reklam så här. Men, har du någon ny musik på gång? Jag har en EP på gång. Som heter EP-demi. Om coronaskiten, tyvärr. Jag skulle ju släppa den. Typ... Jag planerade att släppa den i somras. Men jag blev inte riktigt klar. Sen var jag tvungen att flytta hem till föräldrarna igen. Och jag har inte fått upp studion här. Så att jag har inte kunnat jobba på den. Men den borde komma någon gång i år. 4 låtar är det. Men inte för att skryta, men Filip brukar ju skicka då och då när han ska släppa nya låtar. Så jag får lyssna lite tidigare än alla andra för att se om det är bra eller inte. Det kanske jag har gjort. Det kanske jag har gjort. Och det uppskattas, för man känner sig väldigt speciell då, måste jag säga. Men nu ska vi se, senast du släppte ett nytt album var 2 år sedan, va? 1 år sedan. Ja, oktober 2019. Ja, sen släppte jag en singel i somras också. Och det var på den som kom 2019 som du hade gjort en låt med Shazam, va? Ja, precis. Och hur, det stämmer. Hur kommer det sig att ni helt plötsligt bara bestämde att nu ska vi göra en låt tillsammans? Det är nu jag borde hitta på en story. Men grejen är så här att jag tänkte, jag har en bra låt här. Här vill jag ha med Shazam. Mm. Jag skickar den till honom, ser om han vill vara med. Och jag tänkte, han kommer säkert säga ja. Men han säger... Ja, jag tar ju betalt för sånt här. Så att jag pungade ut 800 spänn. Och så fick han vara med. Så att så glamoröst är det. Men 800 spänn var inte så farligt väl? Han ville ha 1000. Men jag hade inte 1000 spänn. Nej, men du fick ju rabatt i alla fall. Ja, det fick jag. Men jag hade inga pengar kvar sen. Nästa gång så du behöver hjälp, se till så startar vi en GoFundMe åt dig. Ja, exakt. Inga problem, vi behöver mer musik, liksom. Men jag menar, de flesta musikerna har ju haft jävligt mycket att göra under coronatider, har jag insett. Det har väl kommit väldigt mycket ny musik. Jo, precis. Och det uppskattas ju som fan, för man får inte göra något annat än att sitta hemma och pilla sig själv i naveln. Sätta och lyssna på musik och spela, typ.
Men när de inte har livespelningar och sådär, så då måste de ju göra något annat med den tiden, va? Sitta i studion istället. Ja, men precis. I guess. Precis. Men jag nämnde det för mina vänner här att innan vi startar, att du håller ju på ett speciellt lag i svensk fotboll. Ja. Det stämmer, ska säga vilket det är. Det är BK Häcken. Har inte din mamma lärt dig? Samma färger. Har inte din mamma lärt dig att du är fult att ljuga? AIK såklart, AIK. Det gjorde lite ont i hjärtat att säga sådär. Ja, jag förstår det. Och alltså det hade ju kunnat vara värre, liksom. Det hade ju kunnat vara Bajen. Det hade kunnat vara Bajen. Hade kunnat vara Djurgården. Det... Ja, faktiskt. Ännu värre. Eller så hade det kunnat vara Gais om man ska prata mina kvarter. Om man säger. Ja, exakt. Det... BK Häcken menar du AIK-korpen? Nu lugnar vi oss. Okej, vi ska lugna oss här nu. Nej, jag sa att vi inte skulle prata fotboll, men det är ju ett måste här nu, va? Det har inte varit så jävla vackert för våra lag. Nej, inte i 2020 i alla fall. Nej, precis. Och har det varit vackert någonsin för ditt inte i modern sen, tid? Nu ska vi säga, senast det var vackert var 2015 och då förlorade vi Allsvenskan med ett poäng. Och det var då Rosenberg drog ett rött kort efter 4 minuter. Grabben som aldrig drar röda kort i vanliga fall. Säkert en armbåge. Mm-hmm. Riktigt hård stämpling och lite armbåge hit och dit. För grejen var ju det, de mötte Norrköping. Vi mötte Kalmar. Vi behövde vinna, Norrköping behövde förlora och han drar röda kort. Jag har aldrig varit så arg på en annan spelare. Det var inga vackra ord som kom ut från mig. Nej, jag förstår det. Nej, fy fan säger jag bara. Det... Nej. Men nej, det har inte varit så jätteroligt att kolla på fotboll genom åren det senaste. Om man heter nej, någonting. Inte för dig i alla fall. Nej, verkligen inte. Vi har haft det ganska kul de senaste åren. Inte förra, men annars har det varit fart och fläkt. Ja, jag kan ju inte säga så mycket mer om IFK Göteborg. Liksom att jag kan ju inte sluta heja på dem heller. Liksom, nej, det är det, klart. Det finns i blodet sedan man föddes. Liksom. Det... Man kan inte byta. Nej, men jag hann knappt komma ur min mor innan jag höll på IFK Göteborg. Liksom, innan pappa stod där redo med IFK-tröjor och flaggor. Mm. Det... Men däremot så har... Nej, jag har ju Frölunda i alla fall i hockeyn. De spelar i alla fall bra. Det... Ja, de... Där är AIK mindre bra. Ja, inte ens i högsta ligan. Nej, men du, följer du hockey eller? Jag har gjort lite grann. Men så här, det är så frustrerande. För de åren jag följde så var, det känns som att AIK så här var uppe i toppen och nosade hela tiden. Och något år så liksom klarade de sig ända till så här kvalet till SHL. Men liksom förlorade där typ... På, ja, alltså, på mållinjen kan man säga. Och då, det känns så jävla segt. När man vinner hockeyallsvenskan, sen måste man kvala. Och sen, ja, förlorar man någon match, ja, men då är det bara att börja om igen. Det... Nej, men vi kan ju ta det med fotbollen här nu förra säsongen som var. Att jag var den enda i min kompensering som sa att jag hoppas att vi åker ner till Superettan faktiskt. Ja, jag tycker nog att du har nämnt det också. Och jag kan säga så här, jag vet inte hur många gånger jag var nära på att åka på stryk. Men det var värt det, för jag känner att hade vi kommit till Superettan så hade det kanske varit bra att få en ny start om man säger så. Hade ni kanske vunnit lite matcher. Precis. Och hej, vi Gais och ÖIS liksom. Man kan inte klaga. Ja, gud ja. Det är för sig när du säger så. Vilka jävla matcher derby, det hade varit. Fyra derby på ett år. Det är jävlar vilka matcher det hade blivit. Det är ungefär som AIK har nu. Ni har det ju bra. Ni har det jävligt bra. Fast jag saknar att gå på fotboll. Något soppas. Jag har suttit vissa streams här och kollat på gamla matcher på klacken. För jag saknar att stå på läktaren. Det är jävligt tufft. Den här jävla corona. Ja. För det är den enda hobby man har, typ. Det är att gå på fotboll och konserter, liksom. Det var några år sedan jag gick. Jag tror senast jag gick var 2018. 2019 missade jag helt. Och sen 2020 gick det ju inte. Men det är, man rycks med väldigt mycket när man är där. Jo. Det är...
Det är en grupp. En tillhörighet. Ja, men precis. Men, Kassi. Jajamän. Vill du ta över lite? Ja, ja, vi har en fråga från Ida. Nämen. Om du kan dra hela Jag lovar och svär. Från minnet bara så där. Ja. Oj. Har jag ens kört den de senaste 100 åren? Hur fan börjar den? Världen är en orättvis plats att sätta foten på. Grabbar och matar min musik, men sluta lyssna då. Tror inte att jag inte bryr mig. Nej, det här känns inte bra alltså. Det är så jävla dåligt. Du försökte i alla fall. Du försökte. Men vilken är din mest lyssnade låt? Det beror på hur man ser det egentligen. Alltså om man säger så här, den som har streamats mest överallt, bla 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 bla. Det är en låt som heter Vår YouTube-familj. Men det är endast för vi gjorde ju 2012, vi som var typ de största vloggarna. Vi gjorde en kanal som hette Lilla YouTube-familjen. Ja. Vi la upp en video på den kanalen. Där den låten var med. Och den videon fick väl ungefär 500 000 visningar. Så att det är därför den har flest. Men om man räknar bort den, som jag ofta brukar göra, så är det nog Jag lovar och svär. Det som är mest alltså streamad. Och sen på andra plats var det länge Fel sida om sängen. Åh, där har vi favoritlåten. I alla fall på Spotify. Men förra året så släppte jag en låt, eller två låtar, två remixer av några TikTok-memes typ. Och jag tror i alla fall en av dem har gått om Fel sida om sängen på Spotify. Jag vet inte om båda har det, men den ena är i alla fall nära i så fall. Men Fel sida om sängen har väldigt mycket på YouTube, så overall så är nog Fel sida om sängen den näst mesta. Alltså Fel sida om sängen, det är den jag har bombat mest, tror jag. Det är alltså. Det, ja. Den är en klassiker. Ja, men det är något soppas alltså. Det ska vi se. Singer redan lite. Nej, men den har man lyssnat på ett antal gånger genom åren. Fan, man kan ju lyssna på den fortfarande liksom. Men, det är bra. In med pengar till mitt konto. Självklart, självklart. Nej. Och det var det som var grejen, att det var någon, för några streamer sen som vi, ja men det var då jag berättade för dig att du kom upp som ämne där lite grann. Och då var jag osäker på om jag skulle spela någon låt på streamen. Jag tänkte bara, fan, tänk om man blir sketsur här nu. Nej, vad fan, det är bara kör. Så jag tänkte, vet du vad, vi är skitsamma, så spelar kanske 20 sekunder och sen bara, nej, nu får det räcka. Jag har spelat låten, han har fått sina pengar i alla fall. Vilken låt var det du spelade? Oj, vilken låt var det? Jag ska kolla här. Jag har för mig att det var en från det nya albumet här. Ja, okej, det gillas. Ja, men det är klart man gillar ju när de nyare låtarna uppskattas. Ja, men vad fan, du har ju släppt bra skit alltså. Tackar, tackar. Singlar, Trauma var det från, ja. Dubbelmord och självmord var det. Mm. Jag har, nej. Jag har lite. Alltså, okej. Okay. Jag har lite. Vad heter det? Lite juice bakom den låten som jag så gärna hade velat nämna nu, men jag tror inte det är en bra idé för mig legally, så att säga. Ems, tack som fan för så att vi väntar och så får jag komma tillbaka. Ja, men jag har för mig att jag vet bakgrunden till den låten faktiskt. Jag kanske har sagt det till dig. Ja, det är mycket möjligt. Jo, det har du faktiskt. Det som har hänt liksom den senaste tiden. Precis. Så är det precis. Nu ska vi se här. Bacon Baben, hej och välkommen. Och så har vi faktiskt en fråga från en som heter Robin här. Vilken låt är du mest nöjd med? Oj, oj, oj.
Oftast är väl det låtar jag inte har släppt än, tror jag. Ja, men det är självklart. Ja, just nu är jag väldigt låt med, eller väldigt låt, väldigt nöjd med en låt som heter, den är inte riktigt klar, men den heter Sock Puppets. Och det är en låt jag jobbar med till spelet Sladderdask. Som mina kompisar gör. Ja. Om ni vill så kan jag skicka demon, så kan vi spela upp den. Ja, men om ni skulle vara sugna på det. Det är ju inte alls liksom rap och så. Men det är musik. Men då ska vi, medan du krånglar med det så ska jag läsa lite. Jag har missat en del i chatten här, känner jag. Nu lugnar vi oss. Sen är det någon som heter Lionel Lurk som har skrivit luft är ikonisk. Den är ikonisk. Vad ska jag skicka den till dig, Babbo? Men ja, det kan du väl göra. Tack som fan för hosten Ems. Uppskattar som fan. Hej, Sprut Oskar. Vart skickas detta nu då? Nu ska vi se här så att jag inte... I vår privata där. Ja, helvete då. Men då gör vi så här då. Att jag byter scen där lite snabbt. Behöver bara lyssna de första typ 30 sekunderna eller någonting sånt. Så, och så går vi tillbaka. Så, då ska vi se här. Vart fan öppnar det? Där. Ska vi se om ljudet blir bra här nu bara. Men hur fan ska jag göra för att det ska höras i Discord dock? Eller så att ni hör? Det är frågan. Går inte det kanske? Frågan är om jag gör så här då. Sätter den där. Om vi delar. Så kanske. Det kanske funkar. Om jag delar på skärmen lite här. Ja. Ska vi se. Gonna fight through the night, nothing to stop it. No other life is the life. Jag måste ljudet är bra i alla fall. We control our souls like sock puppets. I'll reach a goal before you know it, I'm on a roll. I'm gonna fight through the night, nothing to stop it. No other life feels the right, I'm a rocket. Cause we control our souls like sock puppets. Strulade jag till allt? Där du. Det där var lite mer annorlunda du. Men det var ett spel sa du? Ja, jag fattar inte att du spelade upp låten. För jag hörde den inte. Men ja, men lyssnarna hörde, eller tittarna hörde väl då? Ja, ja. Ja, men grejen var det, jag delade i Discord, delade jag skärmen. Det kanske var det att ni glömde trycka in, antar jag. Ja, ja. Ja, det är samma. Jag har ju hört den i alla fall. Ja, du har hört den, men jag får skicka den till Kassi och Sebbe sen då, så får vi se. Mm. Jag hörde ju via streamen på... Ja. Då okay. Så för fan. Okej, okay. Ja. Ja, men det är till ett spel som jag och mina kompisar jobbar på. Eller jag är då den som gör musiken då. Och de programmerar och sånt. Men vill du berätta lite om vad det är för spel? Det är ju ett spel, det heter Sladderdask. Och det är direkt baserat på en video de gjorde. Malvin Studios video Sladderdask. Som det ska bli ett spel av då. Med liksom egen story egentligen. Den följer ju inte storyn i den videon, men det är samma koncept. Så. Men fan vad kul ändå. Herrejävla. Malvin Studios. Fan, det var länge sedan man tittade på dem. Gör de fortfarande videos och sånt eller?
inte på Malvin Studios, men de har ju en kanal som heter Paltkoma och en kanal som heter Swedish Ghost Lovers. Paltkoma är ungefär som Malvin Studios var, men den blandar lite mer med engelska också. Gör typ 90% engelska videor. Nej men alltså fan. Alla gamla YouTubers, det känns som att alla har slutat. Eller så är det bara jag som inte tittar på dem liksom. Jag tror att det oftare är så att det är ditt fel. Alltså ja. att man själv har vuxit ifrån det. Ja, men precis. För att många håller fortfarande på, men det går inte så bra för att folk av någon anledning har trott att man har slutat. Nej, det är som du säger, man växer ju ifrån det liksom. Men sen så är det ju det att min lilla syster till exempel, skulle jag liksom fråga om hon vet vem Filip Winter är, så hade hon antagligen sagt nej liksom, för hon är fyller 16. Ja, det är väl de flesta egentligen. Ja, men precis. Det är därför jag har liksom skrivit ut på min Snapstory då och då liksom att våran hemliga gäst som vi ska ha, alltså jag tror det är bara vi som är lite äldre så kommer veta vem han är typ. Ja. Så länge du är liksom 16 och nere så kommer du inte veta. Nej, det är mycket möjligt. Men kommer du ihåg vad din första video på YouTube var? Finns den kvar? Ja, alltså mina allra, allra, allra första, det var väl någon sån här där jag bara la upp någon G-Unit-låt. Du vet, så. Om man räknar det. Men första liksom riktiga, det var väl typ så här att jag la in en smällare i en glasflaska och smällde av den. Det var nog typ min första. Hur gammal var sen, du? Ja, hur gammal var jag då? Då måste jag väl varit 12-13 eller något sånt. Jag skulle precis fråga dig om du var 12, för det låter som en 12-årsgrej man skulle ja, göra. Ja, det är ju det. Men, jag ska säga, Cassie, sitter du och funderar på någonting? Nej, inte för så mycket. Jag bara sitter här och iakttar. Nej, men du ska faktiskt få ta över lite nu igen. Åh, oh, herregud, vad ska jag göra nu då? Nej, för det första så ska jag hämta mer kaffe och så får du fortsätta. Men Robin, jag har alla bara lämnat mig hit nu. Nej då. Ja, nej men min stora fråga här är ju, vart fick du inspirationen för frisyren? För att jag har alltid undrat under de åren jag har tittat på dig. Ja, alltså det började väl med att jag på den tiden var ett väldigt stort Shane Dawson-fan. Och det är därifrån det kommer. Sen utvecklades den väl till något lite mer eget. Men i grund och botten är det att jag ville se ut lite mer som honom. Där fick du svar på den frågan som du har funderat på i kanske 10 år eller någonting. Nu kan jag vila i frid. Nu är det lugnt. Men Kassi? Jajamän. Jag tänkte på den här lilla leken som jag kommer att tänka på. Mm-hmm. Vill du ta hand om den? Nej, det var ditt ansvar. Lek? Jag älskar lekar. Ja, jag hade tänkt att dra 10 snabba frågor med dig. Skoj. Ja, men eftersom Cassie var så jävla snabb med att jag hann inte hämta mitt kaffe för jag var så nyfiken. Skicka till mig då så fick jag. Ja, men jag känner så här, jag har pratat mest av oss alla. Jag hatar och sånt, så du får ta detta nu. Tack. Jag vet inte att Filip går till sin Discord och bara Robin var värsta divan och pratar bara mest liksom. Nej, men vad fan, det är ändå dig jag känner så. Precis. Nej, det är lite roligt faktiskt, för när jag sa det att vi har pratats vid några gånger, Cassie blev verkligen så här, du måste fråga om han kan vara med liksom. Nu skulle vi inte skämma ut mig här, sa vi. Nej, men igår roastade du mig för 8 pers typ, då kan jag få skämma ut dig lite grann här nu. Det är ge och ta, tycker jag. Man har en tv, eller en tv-bänk utan tv. Ja, precis. På tal om det, vi ska starta en GoFundMe åt mig så jag kan få en tv. För tydligen ja, är det smart, det är smart. Tydligen är det viktigt att ha en tv. Ja. Ge mig 2 minuter. Jag tror att jag har gått en enda dag
sen jag var liten och utan någon tv i mitt rum. Nej, hur ska man annars spela tv-spel? Ja, men precis. Jag hade sist 4. Exakt, exakt, Xbox. Exakt. Det går inte att spela utan att ha en tv. Nej, det går inte. Det är helt omöjligt. Ja, nej men 10 snabba frågor här då. Mm. Chips eller godis på en lördagskväll? Chips. Lätt. I en dokumentär om Filip Winter, vem gör huvudrollen? För det första skulle det aldrig finnas. Alltså det skulle aldrig komma en sån. Och för det andra är det självklart jag. Vilken maträtt kan du inte leva utan? Jag skulle kunna leva utan, alltså, om vi har så här, om vi har alla, vi ser att det är 1000 maträtter som finns i hela världen. Ja. Om en tas bort, för det spelar ingen roll, känns det så. Men okej, okay. Vad gillar jag då? Jag vet inte. Pizza är ju gott ibland. Jag vet inte, jag gillar du sushi? Vad sa du? Gillar du sushi? Nej, fy fan. Det är vidrigt. Jag älskar fisk, men inte ens jag tycker om sushi. Har någon i chatten som skriver, kolla det där smilet på Robin. Han blir helt till sig. Ja, visst vet du. Ida hälsar att du inte ska skämma ut med Robin. Okej, förlåt. Leave Cassie alone. Men, oh my god, visste inte att det kom från Shane Dawson, men det borde man ju kunnat lista ut. Varför har du inte gjort det under 10 år eller något sånt? När man tänker tillbaka lite efter på det så... Ja, nu när man... Fair enough. Käften. Ja, Cassie, ska du fortsätta? Skräck eller komedi? Komedi? Jag hatar vad skräck. Vad är det här? Det är jätte... Ja, okej. Okay. Jag gillar skräck. Jag gillar skräck i spel. Eller, okej. Okay. Specificera frågan. Om det är i film så väljer jag 100% komedi. Men om det är... Alltså, jag gillar skräckspel ändå. Okej okay, då, fair enough. Fair enough faktiskt. Det kan jag gå med på. Ja, du har väl inte så mycket att säga du, Robin. Fasmofobi är för läskigt. Ja, faktiskt. Ja. Jag är lättskrämd, så är det bara. Var slutar AIK i Allsvenskan i år? Om jag ska tala med hjärtat så är det etta. Men om jag ska prata med hjärnan så är det... men ändå 4 tror jag. Ja, men det är som att jag ska säga så här. Ska jag säga från hjärtat att det kommer Blåvitt 1. Men ska jag tänka mig gärna så kommer precis då åka ur liksom. Men det finns samma som en polare till mig skriver i chatten. AIK ligger sist. AIK ligger ju alltid först innan någon match har spelats. Så att vi har goda chanser. Det gäller ju att vinna matchen. Behålla första platsen. Precis. Nej, fy fan. Ja, nej. Hatar fotboll. Det är därför man kollar på hockey, för det är bättre. Ja. Alla bara vet att hockey är bättre. Ja. Nej. Ja, kanske. Nej, jag ska vara tyst. Jo. Jag blir lika här på båda sporterna, så. Ja. Hemmamatch eller bortamatch? Hemma. Slipper man betala för att åka. Du låter så jävla snål nu. Supporta för fan. Man har ju inga pengar. Det är ju roligare med bortamatch. Det kan vara roligt. Jag har varit på... Okej. Ska man räkna Djurgården och Hammarby som bortamatcher så har jag ju varit på fler. Men annars har jag bara varit på en, tror jag. Och det var i Norrköping där vi förlorade med 4-1. Så att det är den liksom känslan jag har inför bortamatch. Åka långväga, förlora med höga siffror. Men räknas det verkligen som bortamatch om man tar tunnelbanan på 10 minuter? Till Norrköping? Nej, till Djurgården.
Ja, nej, alltså, det räknas. Det är ju bortamatch. Ja. Men det är ju i Stockholm. Ew. Ursäkta, ew. Robin. Du kan vara ju jävla västgöte. Okej, förlåt. Ja, Kassi, fortsätt. Jag ska sluta. En rappare du vill göra ett samarbete med? Oj. Någon som jag inte har gjort det med, kanske. Ja, vad finns det ens för bra? Jag vill ju inte göra... Jo, alltså så här. Min favorit är ju Eminem. Men honom skulle jag aldrig vilja göra en låt med. För att det skulle bli så obvious vem som är bäst, liksom. Och det är ju competitive, liksom. Men... om vi tar... Jag vet inte, alltså. Det är svårt. Men kanske så här... Frej Larsson. Oh. Hade varit något. Det hade varit något, ja. Gör någonting med Anton som en podd som är skriven. Vad sa du? Antoine. Den är W-A-N. Ja. Det är något namn jag har hört, men jag vet inte vad det är för musik egentligen. Svensk rap. Rap bara. Mm. Men någon i min chatt skrev här att skulle så vilja höra något från Henry Bowers och Philip. Ja, ah. Ah, det hade ju ändå varit fett också. Det kan jag faktiskt hålla med om, det hade varit något. Eller du och Kapten Röd kanske, det hade varit något också. Ja. No. Det finns ju faktiskt vissa bra. Alltså, i Sverige. Jag är ju inte så hype på svensk rap egentligen. Alltså det beror på... vem. Nej, inte jag heller. Liksom, ja. Lyssnar jag på liksom, svensk rap, då är det liksom General Knas, Kapten Röd. Men Frej, det är Larsson. Inte rap. Nej, det är ju det som är grejen. Det är inte riktigt rap heller. Frej Larsson är ju rap. Men... sen en favorit som vi alltid återvänder till, det är Roffe Ruff i så fall. Ja, han ska tydligen vara väldigt bra. Jag har aldrig kommit in riktigt i det. Men många som uppskattar honom. Ja, jag tycker det är synd att fler inte lyssnar på honom faktiskt, för han kör... Han är riktig i sina texter, om man säger så. Mm. Så han uppskattar jag väldigt mycket. Men var det sista, Kassi? Eller det är två till, va? Nej. Har du en kändiscrush? Om ja, vem? Robert Downey Jr. Men. Brukar jag alltid säga. Annars, förr var det faktiskt Hayley Williams från Paramore, som alla killar... Precis, vem har sen inte haft en crush på henne? Precis. Det... Men det känns lite roligare att säga Robert Downey Jr. Så jag säger det. Han är stilig. Han är stilig. Riktigt stilig. Min är ju, om man ska välja bland män, så är det Ryan Reynolds alla dagar i veckan. Oh, ja. Fattar du vad han resten av sitt liv? Jag håller på den också. Den humorn som man får uppleva. Alltså grejen är det. Han är fantastisk. Han och hans fru, alltså vad är det hon heter? Blake. Och var med i Gossip Girl eller något sånt. Ja. Mm. Ja. Man trodde ju inte att de skulle vara paret liksom. Men jag fick reda på det och insåg hur de är på samma humornivå. Så insåg jag att de är perfekta på det för varandra. De är minst lika efterblivna. Och det är så det ska vara. Ja, men nej, fan alltså. Roffe och Filip hade ju kunnat göra så djupa och real låtar. Det hade jag kunnat tänka mig. Skulle kunna bli guld faktiskt. Ja, jag håller med om det. Faktiskt. Men sista frågan kanske inte vi behöver ta, för har han svarat på den? Ja. Det var vem är favoritrapparen och vem är. Ja. Ja, men Eminem är overall då. Sverige, det är svårare. Men Frej Larsson är ju väldigt skicklig. Det är. Så att det kanske är han. Men jag måste erkänna att jag har väldigt svårt för att höra vad han säger.
Många gånger så låter det väldigt sluddrigt i vissa av hans låtar med tanke på dialekten och hans försöker hålla. Precis, jag tror inte att det bara är hans dialekt heller, utan jag vet inte. Det, ibland är det lite svårt att bara hänga med i vad han säger, men, men när man läser liksom, eller spelar låten på 0,5 speed så är det väldigt bra skrivet. Men han har ju feta låtar alltså. Det, han är jävligt duktig. Ra Ash, tack för att du började följa. Det uppskattas som fan. Jag hatar detta för jag vet aldrig om det är engelsk eller svensk person som följer. Jag är fortfarande ovan. Man tackar och nu kom det ännu en. Men fasen var det nu då? Frosty Season! Det är jag. Jag vet! Tack baby. Men jag har kollat på din YouTube lite grann så här. Du streamar ju när du speedrunner, är det va? Oftast. Ja. Vill du berätta lite om det? För vad jag har fattat det som så försöker du vara topp 20 av någonting, eller va? Precis. Jag började ju speedrunna Super Mario 64 för ungefär 3 år sedan. I ett par månader där då. Sen så tog jag en paus och kom tillbaka nu i höstas. Och det är 50 stycken svenskar som har speedrunnat det och kommit in på den officiella topplistan då. Ja. Och jag ligger på plats 21 av dem. Och jag, om jag hade varit 3 sekunder bättre hade jag legat på topp 20 nu. Men det är lite kvar. Men hur snabb är personen som ligger på första plats då? Vet du? Ja, han är alltså första i Sverige då, tänker du? Ja, det kan vi ta. Jag tror att han har ett rekord på 15 minuter och 46 sekunder eller något sånt. Mitt är på 20 minuter och 53 sekunder. För mig tar det 2 år och väldigt många timmar på det också. Men det finns olika kategorier också. Det finns såhär, alltså, 0 stjärnor. Man kan ta 0 stjärnor och klara spelet. Vilket är ju det absolut snabbaste. Men det absolut svåraste. För att det är ett jättesvårt trick som man måste ta sig förbi. Mm. Sen är 1 stjärna är också en kategori. Vilket är typ samma som 0 stjärnor. Men det handlar om hur bra man gör det där tricket. Gör man det lite sämre så måste man köra en enstjärnig kategori då. Sen finns det 16 stjärnor och det är den kategorin jag gör. Och sen finns det 70 och 120. 70 och 120 är de, alltså man måste ha egentligen i vanligt gameplay minst 70 stjärnor för att klara spelet då. Men med 16, 0 och 1 så krävs det lite glitchar och sånt. Men 16 kör jag på och det är nice. Det här med speedrun, alltså jag skulle aldrig försöka mig på det själv för jag vet att jag aldrig hade klarat det, men det är jävligt kul att titta på. Alltså det är ju svinsvårt i början. Min allra första tid var över en timme och nu är jag nere på 20 minuter ungefär. Så det är ju svårt i början, men övning va? Övar man så blir man ju bättre. Det gäller att inte ge upp. Det är bara att fortsätta kämpa. Liksom. Det också, ja. Men på tal om spel, när började du spela? Har du spelat mycket i dina dagar? När jag började spela? Oj. Det var väl när jag tror att det var min pappa som köpte en Nintendo 64 och Super Mario 64. När jag gick på dagis någon gång. Och Super Mario 64 är nog det allra första spelet jag någonsin spelade, faktiskt. Men någon gång när jag gick på dagis. Nu måste jag ställa frågan, hur gammal är du? Jag fyller 26. Fyller 26, ja. Ja, du är bara 2 år äldre, 1 år äldre än mig blir du. Du är väl 96. Precis. Och jag är 95, så det är... Fan,
Jag inser verkligen hur sen jag var med att börja spela till skillnad från vissa andra. Ja, när började du? Nej, men jag var ju typ... Jag började spela när PlayStation 2 kom typ. Ja. När var det? Ja, när typ fan var det? 2000-talet. Ja, kolla upp det. 2002 kanske? 4 mars 2000. 2000. Ja. Då var det ändå inte så sen, 4 år. Ja. Och mitt absoluta favorit... Som jag fyllde 3. fick du det i present då, eller? Nej. Nej, okej. Snålt. Ja, men mitt absoluta favoritspel på PlayStation, det var Sly Cooper, heter det. Man spelade som en... Vad fan är han? En tvättbjörn. Som en Master Chief. Eller Master Thief. Det är en massa skit. Det kan jag spela än idag om det är så. Men nu har jag ju ingen tv som Cassie tycker om att påstå. Mm-hmm. Så jag kan inte sitta och spela heller. Men ska vi se här. En av dem som börjar följa mig. Det här med att tacka på svenska var nog det dummaste. För den här skriver på ett språk som jag inte ens vet. Beläsa kommer att få säga estam. Svenska. Är det någon som vet vad det betyder? Ingen aning. As we say in Sweden, tack så mycket antar jag. Jag vet inte fan som vad det är. Hola, senorita. Det är guld, synd bara att det är Robin som äger det. Ja, men ta det då. Fan, jag håller mig till dator ändå för fan. Men, nu ska jag se här. Vad fan? Jag skulle fråga någonting, men jag kom av mig när jag såg att hon skrev på spanska eller vad fan det var. Ja, men har ingen konsol ju. Kassi, hade du några fler frågor som du hade skrivit upp? Nej, jag tänkte på att du skulle säkert komma på en jäkla massa. Nej. Jag har faktiskt en annars. Kör på. Favoritlåt och favoritgenre. Favoritgenre måste ju ändå... Om ni i chatten har några frågor så passa på. Hip-hop, alltså. I guess. Hip-hop är så den. Stort och brett. Så det finns ju massa subgenres nu. Mm. Så vi säger det. Men annars så... Jag kan ha perioder där jag lyssnar väldigt mycket på chiptune-aktiga verk. Så det är också ganska fett. Sen favorit... vad var det du sa? Låt. Ja, jag tror att det är Little Engine av Eminem. Kanske. Jag har i alla fall lyssnat på den väldigt mycket det senaste året. Ovanligt. Och den tycker jag är fet. Ovanligt var den då? Ja, precis. Det är min favoritlåt från... hans album Music to be Murdered by, men den verkar inte ens vara på topp 5 för de flesta. Men men vad tyckte du om hans senaste som han släppte nu då, det här senaste albumet? För han köpte han körde ju också så här överraskningsalbum som alla andra gjorde. Mm, han har gjort det typ på de 3 senaste tror jag. Ja, det är bra. Det är egentligen en förlängning av Music to be Murdered by. Precis. Eller det är deluxe-versionen helt enkelt. Men det är ju dubbelt så långt som originalversionen då. Så det är som ett helt nytt album också. Men det är bra. Det finns några bra där. Nej, men alltså, jag satt och scrollade på Facebook och sen så fick jag upp reklam om albumet. Och jag trodde ju att det var något gammalt. Alltså det som var innan. Ah. Men det har bara blivit något jävla fel. Och sen tänkte jag, men vad fan. Så jag gick in och kollade och det var bara att börja lyssna. Den dagen han dör så undrar jag vem fan som kommer ta över den tronen. Det kommer ta lång tid innan någon tar över den tronen. Det är väl jag som får göra det. Jag offrar mig. Ja. Som att du klagar på att du tar den tronen liksom. Ja, men jag får offra mig. Men kom en ny fråga här i chatten. Om du inte fick hålla på med musik eller spel, vad skulle du göra med ditt liv då, tror du? Jag skulle ta det.
Jag skulle... Vad skulle jag göra då? Alltså... Om jag inte vill kolla på musik eller spel. Vad finns det ens för grejer man kan göra? Ligga i duschen i fosterställning och gråta. Exakt. Nej, men jag skulle väl göra videor då. Ha, du glömde utesluta videor. Ägd, så jag tar videor. Oj, du blev räckt av Filip Winter. Fan, fan också, skriver hon. Jävla skit. Där fick du så du till. Ja, man får tänka ett steg längre när man ska ställa en sån fråga till Filip Winter, märker jag. Sen var det en annan fråga. Om du fick välja en grej att ha oändligt av på en öde ö, vad skulle du välja? Du får välja en grej, men det är oändligt av den grejen. Får jag välja grejen mat? Alltså, du ställer inte de bästa frågorna. Han har svaret på allt redan, vet du. Han är stensäker på det också. Herre jävlar. Vaselin. Varför skulle han välja vaselin? En specifik mat får jag välja då. Vad är mest nyttigt? Så att man vill ju helst överleva, va? Ifall man blir räddad, liksom. Exakt. Ja, men... så här, typ... Fan, jag kan inte mat, alltså. Vi säger chips då, så dör jag. Men det är gott i alla fall. Vilka är favoritchipsen? Allt som smakar chips. Jag vet inte. Vad är det av chips du verkligen avskyr? Som jag avskyr? Ja. Vinägerchipsen. Det finns ju några chips som är svinstarka. Alltså, svinstarka. Och så här, första halva sekunden man äter den, bara, chips. Sen resten är bara pain. Det blir verkligen inte gott. Det påminner mig om de här jävla habanero chipsen som man kunde köpa på Teknikmagasinet. Jag har för mig att det var jag och min polare Tobbe som köpte sådana. Det var farligt. Fy fan. Det var farligt för tungan, kan jag säga. Så är man förstörd i en vecka efteråt också. Så är det redan skita i 2 veckor på det också. Fy fasen alltså, nej. Och det roliga är att man köpte dem igen sen. För det var gott, men det var bara jävligt starkt alltså. Riktigt jävla starkt. Du kanske kunde ta 3 stycken sen så hade du en chips för en vecka sen. Du kunde inte ta mer än 3 per dag typ. Men ändå bra tips till alla gymfreaks där ute som älskar chips. Om man ska hålla sig borta från skiten, ja. Jävlar. Ja, exakt. Fan, alltså. Det syns jag. Men jag vet inte om Kassi har, eller Sebbe har frågat det, men eller har vi frågat det? Vilken är den roligaste videon du har spelat in? Det måste ju vara någon som jag gjort med någon. Vad kan det vara? Alltså, det är alltid roligt att göra videor med Malvin Studios-gänget. Och så. Så någon av dem som jag gjort själv är i alla fall inte en av de roligaste. Det är så här, saker som har hamnat på andras kanaler. Men just, om vi ställer en motfråga, eller vad man ska säga, eller en tvärtomfråga som någon undrar här i chatten. Vilken video ångrar du att du la upp? Det finns ett par. Om vi först börjar med video jag har lagt upp själv, så är det ju så här, ja, men för typ 10 år sedan så gjorde jag blackface innan jag visste vad det var ens. Så det ångrar jag ju. så det ångrar man. Aj, jag hasse. Ja. Men det var också en
en olycklig sån Shane Dawson-grej. Man ska inte lyssna för mycket på honom eller titta för mycket på honom, va? Nej, det är inte så populärt att vara ett fan av honom nu för tiden, har jag märkt. Nej, nej, precis. Men det var andra tider eller whatever. Ja, men det är en video jag ångrar jag själv har lagt upp. Sen ångrar jag att jag var med i en video som heter Pizza i byxan, som kom upp på Malvin Studios. Eller så här, jag ångrar det, men jag ångrar det inte. Det är en kul video, det är en rolig video, den är ikonisk. Men alltså den går ut på att de följer efter mig när jag har en pizza i mina byxor en hel dag och går runt överallt. Och det luktar vitlök för att de vill ha extra mycket vitlök på pizzan. För att, ja, då skulle det bli extra kul. Ja, jag såg den videon. Jag scrollade igenom dina YouTube-videos här innan vi började och då såg jag att den videon existerar fortfarande. Så att ett tag därefteråt så blev jag ju igenkänd som, ja, det är ju du, han med pizza i byxorna. Så att, ja, det var inte precis det man vill bli igenkänd för. Här försöker man bli känd på YouTube och musik, men du blir igenkänd som killen med pizzan i byxan liksom. Exakt, exakt. Jag är Hasse. Fy fan. Så att, extra vitlök på det också. Ja. Fy fan. Fy fan vad det stank. Hur fan kommer man ens på idén? Ja, det var ju för en fin grej, va? Okay. För att dagen innan vi spelade in det så var vi med i en livestream på ett ställe i Stockholm. Sen skräckafton tror jag rätt eller någonting. Ja. Där de bjöd in lite olika halvkända folk och vi kom dit och spelade liksom. Och så hade de så här, de hade något donationsmål som de skulle skänka någonstans. Och så sa vi under vår lilla session att ja, kommer vi upp i den här summan, ja, då går jag med en pizza i byxorna i en video. Så att, ja, och det nåddes. Ja, men då så att, ja, jag, det var en fin grej, okej? Okay? Okej, okay, fair enough faktiskt. Men är Phil Winter en hund- eller kattperson? Jag är ju allergisk mot katt. Så att, och jag har ju bara haft hundar. Så att hund får jag väl säga. Ja, men då så. Hundar är bättre än katter. Hands down. De är inte lika jävliga som katter kan vara. Katter känns som att de hatar en, men de liksom, de låtsas. De vill ha maten, men en dag, då smäller det. Det är det katter tänker. De ser så jävla onda ut. Deras ögon, alltså. Ja, men de är inte pålitliga. De är inte det, nej. Och sen så hade det varit jävligt fel av mig att säga att jag är en kattperson och sen jobbar på ett hunddagis också. Det känns lite sådär faktiskt. Men nej, katter äger människor. Människor äger hundar, skrev någon här nu. Lite så är det nog faktiskt, om man ska vara helt ärlig. Det är faktiskt korrekt. Nej, fan alltså. Jag vill ha en katt, men jag vet att jag kommer, med min tur så kommer få en katt som river mig när jag sover. Ja, men det är typ... Fast jag klonar på ett opassande ställe. Ja, men precis. Lite så faktiskt. Men det är ju samma sak med hundar egentligen. De är så jävla klumpiga. Jag vet inte hur många gånger jag har fått mina julkulor krossade, om man säger så. Det har kommit lite kvinnliga skrik på det hunddagiset. Och då är det från den här mannen. Det är hemskt alltså, fy fan. Nej. Fy fan, säger jag bara. Ska vi se. Vi har några... Hur ser det ut på framtidsplanerna nu då? Är det bara musiken det är fokus på, eller?
Nej, alltså jag ska väl göra klart min EP. Sen ska jag bli bäst i världen på Super Mario 64. Sen, vad har vi mer? Kanske ska plugga lite musikproduktion i höst, vi får se om jag kommer in. Men, sen har vi det där spelet också som måste bli klart. Hur långt har du kommit ungefär? Ja, alltså, det finns ju en grund. Men jag har inte superstor koll på deras arbete egentligen. Men det går att spela lite fights i det i alla fall. Så Man. att, men det är nog en bit kvar, det tror jag. Var kommer man kunna spela det? Är det bara på PC eller är det till mobilen? Jag tror att det blir PC only, Man. kanske. PC måste grymt. Eventuellt Mac eller något sånt. Jag vet faktiskt inte, men jag tror PC. Men det är ju bra skit för fan. Och angående nya EP, när tror du att den kommer att släppas? Jag väntar. Ja, men det är en bra fråga. Jag siktar ju in innan våren är slut i alla fall. Ja. Så innan sommaren, förhoppningsvis. Så att Sen. corona inte har hunnit gå över. Innan. Corona får fan vänta. Det får vara kvar ett litet tag till. För Filips Ja, skull. Snälla. Stoppa vaccinen nu. exakt. Men sen så vet, nu har du mig på Discord, du har mig på Facebook, du har mig lite överallt. Så vill du skicka dig förtid till mig så är det inga problem, Filip. Det är inga problem. Självklart, självklart. Jag tar gärna emot dig. Cassie och Sebbe får inte höra. Det är alltid kul att jävlas lite. Jag får väl nöja mig med min Frej Larsson då. Ja, men han är bra faktiskt. Det duger. Ja. Men har ni någonting ni vill fråga? Jag har ju fått svar på min största och längsta fråga här, ja. Så jag är nöjd. Jag väntar. Det måste jag fråga. Det var Stansy som gjorde en egen version av Fel sida av sängen, va? Ja, precis. Vad tyckte du om den? Ja, alltså han frågade ju mig innan om man fick göra det. Så jag skickade ju mitt beat som jag hade gjort till honom. Det blev väl kul då. Sen gick den ju om i visningar. Den gick om originallåten då. Så att under flera års period så var det Stamsite-fans som kom till min video och skrev ja, du har snott från Stamsite. Bra. Det blev man ju lack på. Så att, ja. Ja men tro fan. Men det kommer alltid finnas de nötterna som gör något sånt. Det är ju det som är Ja. grejen. Precis. Men när han gick om dig i visningen, var det då du ringde advokaten och ville få ner videon eller? Ja, exakt. Den är borta nu. Nej, inget sånt. För alltså, utan hans video hade ju nog min video inte fått lika många visningar heller. Så att han har ju nog hjälpt boosta den ganska mycket. Men det är surt. Det är det. Jag kan tänka mig det faktiskt. Helt ärligt alltså. Men sen är det någon som skriver i chatten här att rätt sida av soffan, bra parodi men slår inte originalet och det håller jag med om. Det är aldrig någon, alltså originalet är alltid bäst om man fastnar för någonting. Så är det ju. Oftast. Det är ju samma sak med filmer. Remakes brukar inte vara så jättebra. För Nej, i regel. man håller sig till originalet ändå liksom, för det var det första man såg. Det är ju det man är själv uppvuxen med liksom. Så vad fan. Ska vi säga tack för idag där? Eller vad vill ni göra? Eller vill ni fortsätta prata om hans lugg? För det var väldigt mycket prat om den idag. Jo Det men är allt hallå. Nej, jag är bara en lugg, en vandrande lugg. Nej. Ja, men det har ju varit mitt mysterium i typ såhär 10 år. Bara, vart är den här luggen ifrån? Hur kom den till liksom? Men hur lång tid tog det att fixa luggen?
För det ser ut som det är väldigt mycket hårspray och vax i den. Ja, så man kan ju... Det är en grej som folk ofta har trott att det tog väldigt lång tid på morgonen. Mm. Men kan ju bara tagit en kvart kanske. Alltså man eller max en kvart. Sprayar den med hårspray, dra lite plattång på med mössan. Skiter i att fixa det som är under mössan. Sen är det klart. Hur många flaskor med hårspray tog du? Man använde ju en del i sina dagar. Det gjorde man. Och nu använder jag ingenting. Nu är det bara att borsta igenom lite, sätta upp en tofs. Det är ganska skönt. Men om du hade skippat luggen, hade du varit rik då? Om du hade inte betalat för alla sprayburkar? Jag tror egentligen det var främst min mamma som köpte den. Hon är ändå frisör. Så att, oj, oj, oj. Det... Då fick du bra kvalitet på skiten också. Ja, det var bra, men det var så här, det var ju billiga grejer, men det var ju hårt, det var det. Jag har faktiskt en liten fråga, jag ska bara ta fram den här snabbt. Det har med fel sida om sängen att göra faktiskt. Mm. Jag sa den här frågan till Kassi för typ 2-3 dagar sedan. Jag var tvungen. Ska vi se här. Måste få fram. Glömde du verkligen träna dig själv när du tränade dina Pokémon? Glömde och glömde. Det var väl med att jag sket i det. Varför skrev du att du glömde det? Ja, men fråga 17-åriga Filip. Jag vet inte. Jag ska bara fixa en tidsmaskin så löser vi det. Ska basha in i din studio där och bara skrika det rakt ut. Varför? Precis. Varför glömde du? Nej, men helt ärligt, och det är verkligen favoritlåten. Det, varför vet jag inte, men det är bara så jävla skön att lyssna på. Det är många som verkar tänka att det är någon nostalgigrej där, kanske. Ja, men alltså bara introt på låten ger ju så här nostalgirusning i kroppen liksom. Det är ju det. Ja, men det gör det för mig också. Jag slängs direkt tillbaka till typ gymnasiet. När jag gick i korridorerna där och gick musikproduktion. Men, och visade upp den för någon som inte tyckte den var bra. Men när du gick i skolan och gjorde musik, var det många som påpekade dig på gymnasiet och sånt, eller? Att du höll på med musiken, liksom kom fram och ställde frågor och så? Nej, men alla gjorde ju musik där. Det var så. Men det var mer grejen, alltså jag höll ju på med YouTube då också. Det var ju på gymnasiet jag började med så här Saturday Vlog och de där grejerna som blev stora. Och det blev ju lite en grej ändå. Uh-huh. Så här, det är fortfarande så här, nu om jag... För ett år sedan eller någonting så träffade jag lite gamla gymnasiekompisar. Och det var fortfarande den där jargongen om att kändisen och sådär. Ja. Så att, det var lite grejer, va? Var det andra människor på gymnasiet som försökte liksom få lite fame från dig? Ja. Det var det. Det var så. För att det var några i min klass som startade ett Instagram-konto som hette typ Hemligheter om Filip Winter eller någonting. Och så här smygfotade mig och sånt. What the fuck? Och försökte få lite följare. Fy fan, vad obekvämt ändå. Ja, det var lite kul, men det var lite weird. Jag hade inte pallat av det. Alltså, min ångest hade skjutit upp i taket om jag fick reda på något sånt. Fy fan, säger jag bara. Och av någon anledning är jag är nog en av få som har barnen i Uganda som en favorit. Jaha, låten Uganda. Mm. Det var egentligen bara en
låt som gjordes som ett skolprojekt faktiskt. Alltså? För man skulle göra det, vi hade ett ämne som hette estetisk kommunikation. Åh, fy fan, jag hatar det. jag tyckte, det var så himla brett så att det, man kunde både hata det och älska det liksom. Men då gjorde jag den låten för man skulle baka in någonting om Afrika eller något sånt. Så att, ja. Nej, men vad fan. Det... Jag ska se. Så, du relaterar där lite, Kassi? Ja, jag är estetare. Vi hade ju dock världens sämsta ämne när vi gick i estetisk kommunikation. Att vi skulle göra en remake på Rödluvan och vargen. Jaha, alltså som en pjäs eller som en... Vi skulle spela in en film. Okej. Okay. En kort sketch. Och det var ju en upplevelse så att säga. Ja, det låter intressant. Skulle ni göra något speciellt med det? Alltså som en nutida version eller något sånt? Ja men typ, eller man fick välja lite. Vissa gjorde typ zombieapokalyps. Min grupp Fluffy Unicorns gjorde att vargen var... en langare. Mm. kan man få se den någonstans eller? Om jag får ta på min lärare så absolut. Den ligger kvar i skoldatorn. Du har min mail. Men nu skrev jag i alla fall samma person här att fastnade för den låten när jag gjorde mitt projekt om hur man räddar ekonomin i ett fattigt land. Jaha. Ja, se. Alltså, vet du hur svårt det har varit att inte nämna att det är du som ska vara vår gäst i typ 2 veckor nästan? Det har varit folk som har skrivit liksom, kan jag få veta vem det är? Nej, men nej. Varför är du speciell och ska få veta? Om inte ens mina närmsta vänner får veta liksom. Hoppas det levde upp till deras förväntningar. Ja, om du inte blev förolämpad av det här, men... Nu ska jag säga här. Oh my god, lyssnade. Ja, det var ju det här att lyssnade på Hårda pojkar 95. Ja, vad hände med Hårda pojkar förresten? Ja, alltså vi gjorde ju, det var också ett skolprojekt. Mycket skolprojekt. Mm, för att vi jag tror att, vad gick jag i då? 2:an på gymnasiet tror jag. Och då hade vi melodi, alltså hela skolan anordnade en melodifestival. Och då var det jag och 3 kompisar som gjorde en gangster-rap-grupp som vi skulle uppträda med. Ja, så spelade vi in den låten och uppträdde med den. Sen så hade vi lite planer på att göra mer. Det är ett stående skämt i HP95-kretsarna att snart kommer EP:n. Och det är liksom, det har fortsatt i... Ja, 11 år nu. Konstant. För att det började med att vi skulle göra en EP. Ja. Men det blev aldrig av olika anledningar. Och nu, vi har ju en Facebook-sida som inte jättemånga följer. Men det är ändå så här lite gamla personer från skolan och sådär. Och ibland, helt random, kan vi bara skriva snart kommer EP:n. Men det kommer ingen EP. Jag hade velat. Det var förresten de jag träffade för ungefär ett år sedan. Då tog vi en bild tillsammans och la upp på Facebook-sidan. Nu har vi jobbat på EP:n. Och snart kommer den. Men nej. Snart, säger man. Snart. Kanske händer någon gång. Man vet aldrig. Det är då den efterlängtade EP:n kommer. Jag ska vara redo att lyssna på den. Jag lovar dig. Men jag tror faktiskt att folk uppskattade detta för som sagt, det kom kommentarer om oh my god, lyssnade legit på Hårda pojkar för en vecka sedan. Nostalgi. Filip är fucking legend. Ja. Så folk kommer alltid ihåg det, Filip. De kommer ihåg vissa. Bring back Hårda pojkar. Ja men faktiskt, jag är fan sugen på det. Nämen, nämen. Ni hörde det här men, först, han är sugen på det.
Men det första, eller det största problemet är väl kanske snarare att han som gör första versen i den låten, det är också han som producerar låten. Ah. Han är ju den som har blivit mest successful av alla oss. Så att han gör ju musik till alla de här stora K-pop banden och sånt där. Så att han är ganska upptagen. Jag vet inte om han vill hålla på med något sånt här lalligt projekt liksom. Nej, fy fan, alltså att hålla på med det och sen så kommer du och frågar, du hårda pojkars EP. Exakt. Fast på andra sidan kan det vara ett kul side project för honom. Om det är så. Ja, precis. Exakt. Men det gäller bara att våga fråga honom. Det är ju den alltså, biten. Det skadade jag aldrig att kasta iväg en liksom, fråga. Liksom, det är bara liksom, exakt. Det skadade jag bara skicka iväg. Ja, liksom, kör. Jo, men nu ska vi fan göra... Nu ska vi köra klart den här jävla EP:n, okej? Okay? Folk har väntat tillräckligt länge. Ja. Exakt. Och så, jag vill höra EP:n. Ja, vem vill inte höra den EP:n nu när han sitter och pratar om den? Det är dags för den att släppas, tycker jag. Om vi startar en GoFundMe, tror jag att det går snabbare då? Ja. Eller tar du pengarna och sticker och pratar aldrig med mig igen i så fall? Exakt, det är nog det som kommer hända, ja, precis. Ja. Men AIK-supportrar kallas ju för rotter av en anledning. Då. Ja, och det är för att vi är vackra som rottor är. De är ganska söta. Ja, men saknar du inte hetsen? Jo, men det är inte bra för hjärtat. Nej, men jag tänkte ju hetsa mot dig förra säsongen. Men sen så kom jag på det, jag bryr mig inte om sporten i år. Jag gör inte det. Jag hade ingen sportkänsla för femmer. Ja, samma sak. Sen så det är lite svårt att hetsa när det går sämre för dig också. Ja, men precis. Men våra första match, nu ska jag säga, jag tror våra första hemmamatch är mot AIK faktiskt, den här säsongen. Mm. Om jag minns rätt. Bortamatchen är Örebro och hemma var AIK. Ja, det stämmer. Så då får vi den matchen. Ja, nej. Det skulle jag inte vilja påstå att det. Men vi förlorade väl mot er förra säsongen. Borta, kanske hemma också. Som sagt, Filip, det är ingen idé att du frågar. Jag hade ingen koll på sporten förra året. Nej. Det var ingen. Nej, jag hade dålig koll också. Ja. Min kompis kunde komma och skriva på en onsdagskväll och bara, nu gjorde Värnblom mål typ. Jag bara, spelar vi matcher då? Åh fan, det visste jag faktiskt inte. Jag försökte ha lite koll där på sommaren, men när det började gå dåligt så släppte jag det. Ja, men alltså känslorna fanns inte där. Det var inte samma sak. Men det är ju så att det var. Men det är just för att jag går ju på de flesta hemmamatcherna liksom. Jag vill ju se sporten live i så fall. Annars så brukar jag inte bry mig så där jättemycket. Nej, faktiskt. Men nu ska vi se. Inget mer från Kassi? Det är en väldigt bra fråga. Okej, vilket estetgymnasium gick du på? Oj. Jag gick på Rytmus. I Stockholm. Jag sökte dit men jag valde bort det. Jaha, vad gick du på? Vendela Hebbe i Södertälje. Mhm. Men. Vad var det för estetisk linje du gick? Teater och filmskådespelare. Okej. Okay. Ja, så nu sitter hon här och skådespelar i streamen varje dag. Ja. Hon är jävla på det. Ja. Jag jobbar ju som det. Gör du verkligen det? Ja. Jag har ju varit med i en svensk långfilm som statist. Jag har varit med i Gröna Lunds-reklamen. Jag har varit med i antal musikvideor. Skulle varit med i en svensk Netflix-serie, men jag blev sjuk så att jag fick ställa in. Jag har varit med i massa skolprojekt och haft huvudroller och grejer. Men det är ju skitdåligt just nu med coronasituationen. Mm. Många ställer ju in produktioner och avslutar så att de inte har råd. Så att det fick bli Twitch för mig istället. Men det är det som är lite roligt egentligen, men jag har det ju bra. Jag jobbar på hunddagis och jävlar vad folk har skaffat vovar under coronatider måste jag säga. Och så har vi Filip som gör musik så vi har det bra. Ja, men jag har ju valt de två värsta yrkena liksom. Skådespelare går helvete nu, konserter går käpprätt åt helvete, har ingenting att göra. Nej, precis. Ja. Och det var det jag skulle faktiskt fråga Filip här, för
med tanke på att Kassi jobbar som security, är det va? Eller vad är det? Jag jobbar som säkerhetsvärd på konserter. Filip, kommer det bli konserter när corona är över? Jag har ju varit väldigt dålig de senaste åren på att uppträda. Du tänkte alltså att jag skulle uppträda då, inte att jag skulle gå på konserter. Nej, du ska uppträda. Ja, precis. Nej, men 2019 var första gången på 6 år som jag uppträdde. Och det gick inte bra, tycker jag. Jag hade text med mig på scenen. Ifall att jag skulle behöva det. Och det behövde jag. Och det gick skit ändå. Men efter det har jag inte uppträtt något mer. Det blev ingenting mer 2019. Och 2020 var ju fucked. Så att, ja. Men det måste bli. Men om jag säger så här då. Robin ska ha hemmafest någon dag. Kommer Filip Winter uppträda för en peng då? Han kommer för peng och kärlek och sängplats. Vill du skeda med mig? För jag har en stor säng. Jag kan sova i så fall, det är lugnt. Jag kan sova på din tv-bänk. Det är så ändå min tv. Den är tom. Så det är bara att lägga sig. Vet du. Det gör kanske ont i ryggen när du vaknar. Han är bara livet själv. Fan alltså. Det. Men då vet jag att jag kan boka dig i framtiden. Underbart. Precis. Men då säger vi så, va, Kassi, att vi samlar ihop lite pengar och så betalar vi honom för en konsert här hemma hos mig. Ja. Löser. Så är det min tur att störa grannarna. Eller rättare sagt, Filips tur. Ja, jag ställer mig arbetströjan utanför dörren och bara, papp, har du blivit? Nej, jag trodde väl inte det. Exakt. Jag är bjuden, tack. Du är VIP, jag lovar dig. Du får meet and greet med Filip. Men jag har bara ett krav i så fall, om du ska uppträda hos mig. Och det är att en gång för alla, ha luggen en sista gång. Vad sa du? Att ha luggen? Ja, en sista gång. Uff. Kan du göra det för min skull? Det krävs kanske en större peng då. Vi löser det. Jag tror Kassi och någon är den som betalar mest i så fall faktiskt. Kanske ett större tv-bord också. Vad sa du? Ett större tv-bord också, kanske. Men jag säger det, ta min jävla king-size säng så kan jag ta soffan liksom. Ja, precis. Ja, men ja. Absolut. Vi får se. Bra. Ja, nu har vi detta inspelat. Så det finns ju tekniskt sett på svart och vitt om man säger så. Så skulle du säga emot mig i framtiden? Det finns att jag säger vi får se. Nej, men vad fan, nej. Men det hade varit jävligt kul dock, jävlar. Ja. Jag vet inte fan hur många jag får plats med i min lägenhet, för jag vet att det var rätt många som tittade på dig här i Trollhättan. Du var faktiskt väldigt populär. Till slut. Eftersom, lilla Trollhättan. Ja, precis. Epa-träffar och det ena och det andra. Om inte har tv hemma. Men det var då ett jävla tjat om det. Jag ska skaffa mig en tv. Ni skulle ju starta en GoFundMe, sa ni ju. Jag har inte sett någonting än. Nej, ge mig 2 sekunder. Fixar. Perfekt, jag kanske får starta en OnlyFans ändå. För att ha råd med den jävla tvn. Gör det. Nej, men om vi ska ta och avrunda här då, Filip. Jag vill... Tusen tack för att du ville vara med. Verkligen. Tack för att ni ville ha med mig. Ja, men jag hade höga förhoppningar om att du ville vara med, men sen så finns alltid risken att man säger nej. Jag är jätteglad över att vi kunde planera in detta. Nej, men det var svinroligt. Och Kassi är nog också jävla nöjd faktiskt. Han har ingen i mig skriker. Jag vet inte om det är en bra grej eller en dålig grej, men jag väljer att ta det som en bra grej. Det är en bra grej. Men det gör du nog rätt i, för... Nej, både jag och Kassi har varit jättetaggade för det här. Det har varit... Vad roligt. Och jag var lite orolig att det skulle bli stelt där, men det blev det ju inte. Nej. Du kom ut med det, va? Ja. Och sen så, någon gång måste ju vara den första gången vi faktiskt pratar och inte skriver, Filip. Precis. Det här är fan första gången, ja. Det kändes inte så.
Nej, och det är det som är så jävla gött när man har Cassie och Sebbe med sig, för då är det inte lika stel och awkward liksom. Det har alltid varit, men det har alltid varit så liksom. Jag var ju med på ett musikquiz med mitt streamteam som var med igår. Jag har aldrig pratat med de här människorna förut, utom på Snapchat liksom. Och det syns inte att jag är nervös, men jag satt med en penna liksom så här under bordet, framför kameran. Och sen så vände vi en till person och då frågade Cassie direkt liksom bara snälla, säg att hon kan vara med, för hon är den som kan få mig lite lugnare. Kolla snaps här Robin, och tack för denna podden, intressant och underhållande. Ja, men tack själv för att ni kom och titta. Men som sagt, Filip, det var jättekul att du ville vara med. Jag hoppas verkligen att du vill vara med någon gång i framtiden igen, så får vi prata lite mer fotboll. För som du kanske inte minns detta, men för något år sedan så skulle ju vi podda om Allsvenskan hos dig. Ja, jo, jag tänkte på det idag faktiskt. Som rann ut ur sanden. Ja. Så det här får kompensera, tycker jag. Ja, exakt, exakt. Jag är fortfarande besviken att det inte blev av. det är därför det kom in lite fotboll. Ja, men det behövdes lite. Ja, herregud. Det hade varit konstigt om jag inte pratade fotboll med dig. Nu höll jag nästan på att kasta ut mig själv från Discord här. Nej, men tusen tack, så får du ha det så jävla bra. Ja, men tack själva. Ha det jättebra. Detsamma, detsamma. Hej. Hej då. Så då. Ja. Nu kan jag andas. Ja, alltså Cassie. Glöm inte att han har streamen uppe. Nej, men det här var ju kul. Ja, ja, ja. Det här var ju lyckat. Andra avsnittet av podden. Ja, ja. Ida verkar haft det bra i alla fall. Alltså? Ja, hon ville ju att han skulle sjunga. Och hon bara, annars kör jag det själv. Jag kan hela utan till. Och jag bara, off. Tack för idag. Tack själv, Fille. Skitkul verkligen. Och jag blev faktiskt förvånad att han började rappa på det. Jag var inte beredd på det. Nej. Jag satt där och tänkte, ska han göra det eller gör han det inte? Och han gjorde det. Ja. Men det är sånt vi tycker om. Människor som bjuder på sig själva, vet du. Ja. Och det är Filip Winter vi snackar om. Charmigast i Sverige. Måste jag säga. Mm. Det är en trevlig prick. Men Cassie, jag tittade allt på dig där innan jag drog in i samtalet. Du satt där med stort leende, men när han väl kom in så liksom, man ser, ska jag le, ska jag inte le, hur ska jag bete mig liksom? Ska jag sitta arg och bara, what is, I don't know you. Men det måste kännas bra nu, va? Ja. Lite mer avslappnat. Ja, ja, ja. Men det som man säger, det märks inte att man inte har pratat innan. Men det var ju typ igår när jag kom in på musikquizet. Alltså det var ju som att jag hade känt er typ 38 år liksom. Ja, just det. Ja. Jo, men det sa jag ju till dig. Du kom ju in som att... Yo, what up bitches, I'm here. Men allvarligt talat, den här jävla mikrofonen, jag är fortfarande ovan. Alltså. Slår jag till den så rycker jag till. Men innan du kom in, jag satt ju verkligen så här. Jag såg det. Det var verkligen så här, jag vet inte, ADHD kickar in liksom. Så nej. Time travel. Thanks for the follow. Eller tack för att du börjar följa. Jag vet inte, alltså det är det här som är svårt, vet du. Jag vet inte om man ska tacka på svenska eller engelska. Jag är fortfarande ovan med det där. Language, what? Swedish, English, you name it. Thanks for the follow. Så nej. Men det var kul. Herre jävlar. Gracias hermano. Åh, herre min skapare. Men nu då, jag kommer nog inte streama när jag spelar idag faktiskt. Nej, jag vet inte vad. För jag vet inte vad jag vill spela idag. Det är en sån dag. Valorant kanske? Nej, fy fan. Nej, jag har spelat en match idag redan. Nej, det har jag inte. Det var innan jag gick och la mig. Och det gick åt käpprätt åt helvete, måste jag ju säga. Det kommer. Jag är inte så jättesugen. Det är ju
kanske lite GTA i så fall som gäller. Faktiskt. Jo, det är lite lugnare. Ja. Så nej. Kassi? Jajamän. Hur många tittare har du haft idag? Jag har gått från allt mellan 3-6 stycken. Mm. Så länge det är över 3 så borde det räcka. Ja. Så vi får hoppas på det bästa faktiskt. Men ja. Jag är lite för... Jag trodde inte att responsen i chatten skulle vara som den var. Nej. Jag trodde folk skulle vara liksom, vem fan är det typ? Ja, men typ. Men jag tror bara för givet att alla vet vem man är liksom. Men alltså det känns ju som att många som är typ födda samma år som vet vem det är. I och med att det fanns ju inte jättemycket svenskar på YouTube generellt när vi var yngre. Liksom när vi var under tonåren liksom. Nej men precis. Det var ju typ, ja men Filip, det var Linnea, det var, vad heter han? Det var någon annan svensk YouTuber som jag älskade. Är det... Så det var ju inte jättemycket liksom. Är det William Spets du tänker på eller? Ja, William Spets också med. Men nej, det är någon annan. Dennis Videhammar tror jag att han heter. Varför är det engelska läge om du pratar på svenska? Kan jag fråga det? Det är svenska och engelska ifall någon kommer in och pratar engelska. Men det brukar inte oftast göra det. Så... Men det har hänt. Främst så är det svenska jag pratar. Men jag kan prata engelska också. Tittade aldrig på svenska YouTubers förutom Pewds då. Fast han pratade... Jo, ja, han var en svensk YouTuber så sett. Sen har vi ju tidiga PewDiePie också som var en legend. Vad sa du? Han, tidiga PewDiePie när han spelade Misha och alltihopa. Åh, jag saknar de tiderna, vet du. Ja, det var så... Hur många subscribers? Han hade runt 20-25 000 subscribers när jag började titta på honom. Ja... Tror jag han då på 15 när jag sabbade till honom. Mm. Jag började titta på honom när han spelade COD. Och man inte såg hans ansikte liksom. Och sen så fick man se det och jag bara wow, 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 wow. Hello. Boska, wow, wow. Oh. PewDie Call of Duty gang. You name it, my brother. Så nej, det är... Fan. Det är några stycken som man har följt i... Eller någon YouTuber jag verkligen har följt genom året så är det PewDiePie. Det är han jag fortfarande tittar på. Ja. Jag har typ slutat kolla helt på PewDiePie. Det... Men alltså grejen... Efter att han slutade spela med Nisha alltihopa. Så det, alltså, när han förändrades ett tag där så tappade jag liksom allt sur för att liksom ens kolla på hans video. Så jag bytte över så... Ja, när jag kollar på typ nu är bara bilcontent. Ja, men alltså grejen jag tror är att han började inleda hela det här med att spela skräckspel. Mm. Men sen blev hela YouTube fyllt med skräckspel. Han ville fortsätta hålla sig på den nivån han var. Började leverera annat content han märkte funkade liksom. Och det har ju funkat fortfarande idag. Han är ju störst av en anledning liksom. Plus han växer ju liksom. Han vill testa på nytt. För liksom levererar man bara samma saker hela tiden så blir det typ såhär, aha, det är en sån här till video. Tråkigt. Mm. För liksom det är ju en sak som att vi, om vi lyckas jävligt bra på Twitch, vi kommer obviously inte sitta och leverera samma content om 10 år liksom. Mm. Och det var, grejen är att det var en period för 3-4 år sedan tror jag, som jag slutade titta på PewDiePie helt i ett antal månader. Och det var när han gick från att spela till att göra meme reviews och sådana saker. Jag var så jävla obekvämare för jag tyckte inte om det han gjorde. Mm. Och sen så tänkte jag 4-5 månader senare tänkte jag, men jag kollade på en av videorna och så fastnade jag igen. För då insåg jag att det var faktiskt bra content han gjorde. Skrattar du? Förlorar du? Mannen! Jag hatar den. Älskar. Change my mind about this. Men hans version av Hej hej Monica är den bästa. Ja. Nej. Jag brukar sitta och spela henne i bilen. Det är klart. Jag bara byter, jag bara nej. Den versionen är inte bra. Den är ju bra för den är catchy. Den är skitbra ju. Det är bra skit. Ja. Som du själv föddes, jag var originalet. Ja, nu kom jag på det att nu glömde vi ju titta på lite klipp med Filip Winter här, men jag får ju säga det dock. Att det var nog lika bra för jag kollade aldrig riktigt
så allting fungerade innan vi startade. Allting blev ju så jävla tajt schema helt plötsligt. När klockan närmade sig 4 så då gick tiden skitfort från ingenstans. Ja. Jag tror det var för att Cassie stressade mig. Ursäkta? Ursäkta dig? Du hörde mig. Nej. Jo, det gjorde du. Nej. Men nästa vecka. Jajamän. Kör vi på det vi skulle ha kört denna veckan? Eller denna helgen? Ja. Kanske. Jo, men det lär nog bli så, för det lär nog inte bli någon så detaljtripp. Mm. Så att det blir av. Ja, men... Allting beror på hur det ser ut för min del. Med praktik och inkomst och grejer. Ja, men söndag borde funka. Annars är det du och jag, Robin. Det är du och jag. Ja, visst, vet du. Men jag känner så här att ska vi prata om det ännu så måste Kassi vara med. Ja. Mm. Det är inget ämne som två snubbar ska sitta och snacka om. Nej, det var det jag och Kassi satt och pratade om också. Att det ser jävligt fel ut om vi sitter två killar och så den här personen och så pratar man om det. Jag vill ha en tjej med och diskutera detta också. Ja. Så det inte blir fel. Mm. Ja. Och personen känner sig påträngd eller någonting. Precis. Men då säger vi så att nästa vecka så ska vi prata om sex workers. Nu tappar jag min jävla penna också mitt uppe allt. Men ja. Och vi har en gäst redo. Jag ska dubbelkolla med den andra om hon fortfarande vill. Men det ska vara två personer vi ska prata med i alla fall. Mm. Så det ska bli jävligt kul. Ja, det ska bli myspys. Finns det någonting mer ni vill prata om innan vi avslutar dagens? Nej. Eller veckans podd? Nej. Nej. Ingenting. Kassi, jag förväntade mig att du skulle skrika rakt ut efter att han hade stuckit. Vad är det här för jävla besvikelse? Jag kan hålla mig lugn, okej. Det kommer när allting är nedstängt helt enkelt då. Som vi inte kan. Ja, precis. Kommer jag springa runt i huset och hoppa runt och bara, jag pratar med Filip Winter. Filip Winter vet vem jag är nu. 13-åring i mig skulle vara så glad. Jag insåg när jag kollade igenom hans kanal innan vi började snacka med honom, så tror jag att jag vet ju vem det är. Jag har kollat på honom innan. Ja, fy fan, alltså det är nostalgi alltså. Jag har helt glömt av vem snubben i fråga. Jag bara, vänta, jag känner igen det här. Jag bara, nu. Nej, men nu, så hissen upp. Som sagt, jag var lite orolig att någonting skulle gå fel. Alltså, med våran tur så hade inte det förvånat mig om man säger så. Men poddarna tar ju gått bra. Ja, herregud. Det har varit många tittare, det har varit folk som har skrivit frågor som har varit med. Det uppskattas som fan faktiskt. Så är det inte dött någonstans liksom. Och det mesta kom som Robin var tvungen att påpeka att ska vi se här. Hon skrev och det mesta kommer från ditt ex. Rip att jag spammar chatten. Det är ingen fara, herregud. Ex eller inte. Jag uppskattar det som sagt. Det var kul. Mm. För blir det inte så här för lång pinsam tystnad liksom. Det är det. Och det var det jag var mest orolig för. Ja. Att man liksom, alltså att det är tyst i typ 10 sekunder, det går bra. Men till slut så kan man sitta där och liksom bara, vad fan ska vi säga? Vad ska jag säga? Vad ska jag säga liksom? Mm, typ. Men jag är här och backar, vet du. Ja, men det är bra. Det är tur att jag har dig. Men inför nästa vecka så vi säger ju att vi ska sätta oss och planera och ha oss, men vi gör det ju inte. Vi glömmer av det typ. Men vi får ta det någon dag nu i veckan då. Ja. Grejen är ju det. Vi bestämmer en dag sen. Tisdagar och torsdagar har jag bestämt mig för ska vara mina lediga dagar. Hur ni gör är upp till er, men i så fall är det om det är någon av de dagarna som blir bäst.
att göra grejen på. Vi har ju typ lediga dagar när du har lediga dagar. För vi, ja, spelar, vi streamar ju bara när du är med liksom. Ja, men då kan vi säga, inte samma sak. Då kan man säga att tisdagen är planeringsdagen här. Ja. Mm. Eller torsdag. Whatever liksom. Det... Båda fungerar. Mm. Men ska vi avrunda kanske? Jajamän. Ja. Då vill Kassi ta det eller ska jag ta det eller ska Sebbe ta det? Ingen roll för mig. Tack för svaret, det uppskattas. Ja, men jag kan väl ta det då. Men som sagt, tusen tack för att ni ville komma in och titta på avsnitt 2. Det uppskattas jättemycket. Och det blev som planerat att det blev lite hype ändå. Det är lite kul att man har teasat och sen så har det varit folk som varit jävligt nyfikna. Sen är det folk jag inte ens har pratat med som bara kommer in och på Snap och bara, vem är det? Varför skulle jag berätta det för dig? Mm. Är det, skriver jag att det är en hemlig gäst, då är det hemligt för alla förutom oss tre. Precis. Tobbe. Vad sa du? Och Tobbe. Och Tobbe. Nej, men han sitter ju med i gruppen. Ja, men han fixar bilder och skit, vet du. Det, och på tal om det, Tobbe, du skrev här för en stund sedan, jag vet inte om du är kvar. Vi uppskattar dig jättemycket att du vill göra detta. För att du hjälper oss med det. Du tog på dig det helt frivilligt. Och det, jag hade inte ens tänkt på det själv. Så det är jättekul att du vill hjälpa oss med det. Faktiskt. Och nu har vi anställt dig som fotograf så du ska fota våran fotodag också. Nej, bara, nej. Ja, men han är bra på tobilder så det kör vi på. Det blir bra då. Det blir skitbra. Vi lovar, vi bjuder på lunch. Vi kan betala dig. Eller jag kan betala dig. För... Kan man betala i natura? Ja, det funkar alltid. Okej, bra. Jag älskar att det är du som svarar det här, inte han. Pratar av erfarenhet. Nej, men. Ja. Och sen så får vi väl tacka Filip Winter återigen för att han ville komma och vara med. För att han ville förfylla Cassis barndomsdröm. Han får prata med Filip Winter. Hon blev som ett barn igen. Skitkul verkligen att du ville vara med. Det uppskattas som fan. Och som sagt, jag hoppas att det händer fler gånger. Faktiskt. Du får gärna uppdatera oss när spelet släpps. Så får vi spela det i stream faktiskt. Ja. Det skrev också Robin att det låter som ett spel som man ska spela på stream. Och det självklart ska vi testa det spelet i så fall. Ja, ja. Det låter jätteroligt faktiskt. Jag vill också göra spel. För att det var kul ändå. Ja. Det var ju samma som ska vi se här, Ems. Hon hade ju skrivit och hade också velat göra spelmusik. Allt som har med spel att göra hade varit kul. Ja. Oh. Vem vet? Jag ser inte att det kommer hända, men vem vet? Man kanske kommer upp till den nivån när Vacker Roll kan göra ett spel. Tobbe gick speldesign på gymnasiet, vet jag, så han kanske kan hjälpa till där i framtiden, man vet aldrig. Och sen så får vi tacka er som kom in och tittade. Det är vad vi ska tacka som mest. Det är ni som gör så att vi vill fortsätta göra detta. Ja. Sen måste jag även tacka er som började följa idag, det var några stycken. Time Travel. Sen har vi Filip som börjar följa. Raw Ash. M's Games. Pinku Gandalf. Färdkamrat tror jag att man uttalar det. Och Dunderhonung 69. Tack som fan. Vad mer finns det att tillägga, mina vänner? Vill ni säga någonting? Nej, du har väl satt ord på allt här. Ja. Som sagt, vi uppskattar er tittare som in i helvete. Ja. Jag trodde inte att det skulle bli så här lyckat faktiskt. Jag trodde det skulle ta ett tag. Men avsnitt 2, vi har redan haft en av, kan man säga, en av Sveriges största YouTubers. Ja.
Tycker jag. Han förtjänar den titeln. Ja, faktiskt. För några år sedan i alla fall. Men han håller sig relevant med sin musik, så... Ja. Ni kan ju gå in och följa Filip Winther på sina sociala medier och YouTube. Och ge han lite kärlek. Och så får ni vänta på hans nya EP som ska släppas, för den jag har taggat på. Han gör jävligt bra musik. Och sen ska jag, nästa gång han har speedrun stream så ska jag titta, för jag har inte tagit tummen och röven och gjort det än. Så det får man nog ta och göra. Ja. Men som sagt, tusen tack för att ni kom in och tittade. Så får ni ha det så jävla bäst. Så syns vi i nästa stream. Och så hoppas jag att vi ser er i avsnitt 3 nästa vecka. Så får ni ha det så jävla bra. Och Cassie, nu ska Cassie gå och skrika lite, tror jag. Jag ser hur hon sitter laddad, redo för att kasta av sig headsetet och springa runt som en liten flicka. Ja, jag är mer taggad på att se min kanalstatistik efter det här. Det jag har suttit uppdaterat den här jävla skiten typ hela dagen. Du har det, va? Ha. Ja. Och så, som vanligt får ni inte glömma att gå in och titta in på Cassie och Sebbes streams. Cassie är nu ska vi säga twitch.tv/slavivu. Och så har vi Sebbe twitch.tv/star_slav. Väldigt mycket slav här. Yeah. Kanske det jag ska byta till. Slav, slavsvi, bobbinslav eller någonting. Bobbinslav. Ja. Kolla snap nu, Robin. Ha det bra allihop. Jag ska kolla snap. Lugna ner dig. Endast. Ja, för fan. Herregud. Men ha det bäst nu, så syns vi nästa vecka.